Redan under stenåldern, när resten av Nacka låg under vatten, kunde Ältaborna skåda ut över havet från Galteberget, idag kallat Telegrafberget. Bara 15 minuters bilväg från Globen ligger Nackas nya trädgårdsstad, Södra Hedvigslund. När allt är färdigbyggt kommer 400 familjer att ha hittat sitt hem här i Älta, nära skog och natur. Redan 2008 restes de första husen i kvarteret, husen på höjden. Här går trävillornas fasader i dova, naturnära färger. Mellan trädgårdar och lekplatser finns naturtomter med blåbärsris och berghällar. Kvarteret Örtagården uppfördes 2010-2011. Husen här är byggda i en strikt stil i grått och vitt. Här finns olika typer av hus som passar den lilla familjen såväl som den stora. Ateljéhusen har solfångare på taken. Mispeln är det tredje kvarteret i området. Liksom de andra områdena har Mispeln sin egen karaktär. Fasaderna är putsade i färgglada nyanser. Kvarteret Anemonen växer nu upp i mitten av Södra Hedvigslund. Här byggs radhus, parhus och villor. Husen är vackra med träpanel i svart, ockra eller mörkrött. Alla hus har färdigställda tomter med stora altaner och carport. Villan på 141 kvadratmeter är ljus och rymlig. Här finns stora sociala ytor i öppen planlösning och möjlighet till hela 5 sovrum. Södra Hedvigslund är barnvänligt. I mitten av området ligger förskolan Pysslingen och i närområdet finns flera skolor. Bostäderna har byggts in till den natursköna Hedvigslundsparken. Här finns skateboardramp och bollplan för de större barnen och lekplats för de allra minsta. Man kan promenera eller ha picknick och dammen fyller en viktig funktion genom att ta hand om dagvattnet från området. Nacka kommun är friluftskommunen nummer 1 i Stockholm. I Södra Hedvigslund har man alldeles i närheten allt man kan önska sig i form av bad och friluftsliv. Ett populärt utflyktsmål bland barnen är Nyckelviken med djur- och ponnyridning. I Älta centrum finns mataffärer och service och 10 minuter bort finns också Farsta centrum och Tyresö centrum. Bussar går regelbundet till Slussen och Gullmarsplan. Hos Småa kan du minska köpeskillingen på bostaden om du själv färdigställer huset invändigt. Du får också möjlighet att sätta din personliga prägel på ditt hus redan från början. Välkommen på våra visningar där vi kan presentera Södra Hedvigslund i detalj för dig.